Nu ska jag berätta om en friluftsdag. En dag i september hade gymnasieskolan friluftsdag. Emil och hans klass skulle åka på utflykt till Lillsjön som låg några mil utanför stan. Där kunde eleverna till exempel fiska, plocka svamp och bada. De hade tur med vädret. Det var soligt och ganska varmt. Lärarna och eleverna åkte buss tillsammans från skolan klockan 9 på morgonen. Sista biten till sjön gick de till fots. En lärare talar om att de skulle ha en fisketävling. Den som under 2 timmar fick flest fiskar skulle vinna. Alla trodde att det skulle vara lätt att vinna. Men det gick inte så bra att fiska, så några elever tröttnade och följde med en annan lärare ut i skogen för att leta svamp istället. Ett par tjejer ville inte plocka svamp, så de tog på sig baddräkter och hoppade i sjön. Det var ganska varmt, men luften började bli kylig. Efter ett tag började det blåsa och himlen var inte längre blå. Det var alldeles mulet. Tjejerna frös så de skakade när de kom upp ur vattnet. Efter 2 timmar hade ingen av dem som fiskade fått någon fisk, utom Emil. Han hade fått en liten abborre. Lärarna hade gjort upp eld på en grillplats nere vid stranden. Där kunde alla värma sig. Nu var det också dags för lunch. Skolan bjöd på korv med bröd. Några elever hade matsäck med sig med smörgåsar och några andra hade med sig eget kött som de grillade. Emil grillade sin fisk. Efter maten gick alla en tipspromenad. Det var en promenad på ungefär 3 kilometer på en stig i skogen. Frågorna var roliga och inte så svåra. När de kom tillbaka till grillplatsen var klockan 3 och de skulle åka hem igen. Då märkte de att 2 killar saknades. De hade inte kommit tillbaka. Alla undrade vad som hade hänt med dem. Hade de gått vilse?